Tittarna kommer nog att uppleva att våra sändningar blir ljusare och luftigare, är det första. Vi som arbetar med det här kommer att arbeta i en grön studio som vi ser här bakom oss. Och därefter kommer själva bakgrunden läggas på i redigeringen. Men det är inte bara utseendet som kommer förändras, utan vi kommer även att börja jobba lite mer aktivt med att ha fylligare eftermiddags- och kvällssändningar. Så det är de stora grejerna som vi kommer att jobba med nu under hösten. Men nyhetsslingan kommer rulla som vanligt och dygnet runt får du de senaste nyheterna. Och även programmen kommer att få sig en uppdatering. Ja, alltså i höst så satsar vi extra hårt på att profilera våra egna profiler. De som många läsare känner igen från tidningen och hd.se. Robert Ujmovic och Sofia Norén fortsätter med Blåljus, vårt populära onsdagsprogram. Fotbollen och hockeyn rullar vidare sina egna program med Denker på fotbollen och Mattias Hjelm som kommer att ta sig an hockeyn på allvar. Karin Liljedahl, matjournalist på HD, botaniserar i det fältet, och Magnus Eriksson som skriver om vin fortsätter att besöka vingårdar och sabrera och allt vad nu håller på med. Sen kommer vi också att lansera ett nytt pratprogram där vi ska debattera och diskutera och intervjua, som heter Pravda med Linda Larsson och Stefan Lindqvist, som säkert många känner igen. Pravda, ett lite ovanligt namn. Ja, det är naturligtvis en hel del ironi i det. Man får väl ta det med en nypa, ja, en liten klackspark naturligtvis. Men i de bästa av världar så ska vi faktiskt kunna komma lite närmare sanningen, någon form av sanning. Det vill säga, vi kryper bakom rubrikerna och försöker gräva lite djupare i något ur nyhetsfloden.